Hej, jag heter Niklas. Jag ska sjunga en låt av Sara Lövgren. Låten heter Du och jag. Varför var det låten? Därför att det känns låten är lite rockigt. Ja, jag har sjungit förut med Therese förra året. Nej, jag är inte nervös. Det bästa jag vet, det är en bra fråga. Ja, det är bara bra. Jag vet inte, det var bara ensam. Det är det bästa jag vet.